Victorias guddotter har vuxit upp, här glänser hon på slottsfesten. Kronprinsessan Victorias guddotter Katarina Amalia har tagit steget ut i den kungliga hetluften. Här ser du bilderna från kronprinsessan Katarina Amalias debut vid mamma drottning Maximes och pappa kung Willem Alexanders sida under den magnifika galamiddagen på kungliga slottet i Amsterdam. En storslagen höjdpunkt på det spanska statsbesöket. Katarina Amalia är Nederländernas svar på prinsessan Estelle, men 8 år äldre. Och hon var med redan när Victoria och Daniel gifte sig år 2010. Då som 6-årig brudnäbb. Kronprinsessan Victorias guddotter prinsessan Katarina Amalia. Men sedan dess har mycket hänt, och nu har Amalia, som hon kallar sig familjen, börjat synas mer och mer i officiella, vuxensammanhang. Som denna statsbankett. De 240 gästerna kalas av på krabbcocktail med sparris, uppfyllda lammkotletter med grillad aubergine, samt kolapaj med chokladsås. Och Amalia skålade rutinerat med sina bordsgrannar och fick mycket beröm för den snygga capklänningen i lila chiffong. Samtidigt riktades en hel del av kvällens strålkastarljus mot hedersgästen drottning Letizia, som valde att sitta genom hela den 45 minuter långa hälsningsceremonin, trots att alla andra hälsade stående. Något som fick många att undra. Men nu har vi svaret, enligt spanska medier har 51-åriga Letizia drabbats av kronisk metatarsalgi, det vill säga smärta under främre delen av foten, något som ofta uppstår om man har överbelastat den. Till exempel genom att alltid gå i högklackat.